Hej och varmt välkommen till vår podcast. Jag heter Erik. Kul att du är med idag. Hej även från mig. Jag heter Lina. Jag är glad att vi idag pratar om ett viktigt ämne. Idag handlar det om mål. Mer exakt om mål som känns oklara eller tunga. Många människor har mål, men de vet inte exakt var de ska börja. Allt verkar stort och huvudet blir snabbt fullt. Mål följer vår vardag, ofta helt tyst. De finns i många små beslut. När mål inte är tydliga känns även lätta dagar jobbiga. Man vill ändra något men vet inte hur. Precis. Jag känner den känslan väl. När jag tar på mig för mycket på en gång tappar jag snabbt överblicken. Då känns allt viktigt på samma gång och till slut händer inget. Jag känner det även i kroppen. Jag andas ytligare, blir rastlös och känner tryck. Det visar hur starkt tankar och kropp hänger ihop. Många tror att en plan ger direkt klarhet. Men ofta behöver vi först lugn. Ett ögonblick för att fråga: varför är det här målet viktigt för mig? Vad vill jag egentligen? De här frågorna är inte lätta, men de hjälper. Ibland märker vi att ett mål inte alls kommer från oss själva. Då saknas energin och varje steg blir tungt. En gång hjälpte en mycket enkel fråga mig. Vad kan jag göra idag? Inte allt. Bara en liten sak. Det tar bort trycket. Små steg känns möjliga. Precis. När jag valde bara en sak blev huvudet lugnare. Jag kunde agera istället för att bara tänka. Det är ofta början till klarhet. Se inte allt, utan ett steg. Viktigt för idag är att säga: oklara mål är normala. Många människor upplever det. Och klarhet växer ofta långsamt genom små lugna beslut. Nu handlar det om mindre mål. Förut berättade jag om mina 15 minuters löpning. Det var mitt första medvetna steg. Jag tänkte inte på någon sträcka och inget stort mål. Jag tänkte bara på tiden. 15 minuter kändes möjliga, även under stressiga dagar. Det tycker jag är vänligt tänkt. Små mål tar bort press. Man behöver inte planera mycket. Man kan bara börja. 15 minuter får nästan alltid plats i dagen. Precis. Det fina var att jag knappt behövde tänka. Ta på skorna, öppna dörren, springa. Efter en vecka märkte jag att jag sprang längre, ibland 30 minuter. Inte för att jag måste, utan för att det kändes bra. Den lilla ramen gav mig frihet. Det påminner mig om mitt ordförråd. Förr ville jag lära mig 20 nya ord varje dag. Det var alldeles för mycket. Jag blev snabbt trött och missnöjd. Sedan ändrade jag det och lärde bara 3 ord per dag. 3 låter lite, nästan löjligt, men det fungerade. Hur gjorde du det? Helt enkelt. Jag skrev orden på små lappar och satte dem på kylskåpet, så såg jag dem varje dag. Efter en månad kunde jag många nya ord, utan stress. Antalet växte tyst, utan press. Det visar tydligt hur små steg samlas, som mynt i ett glas. Man ser det sent, men då finns mycket där. Viktigt för mig var också att vara vänlig mot mig själv. Om jag inte lärde något en dag var det okej. Jag tillät mig att fortsätta nästa dag. Utan dålig känsla. Det tycker jag är mycket viktigt. En missad dag får inte vara slutet. Små mål behöver tålamod, ingen hårdhet. Precis. Jag har också märkt att jämförelser inte hjälper. Ibland tänkte jag att andra är snabbare. Då skrev jag ner varför jag går just den här vägen. Det gav mig lugn. Det är ett bra tips. Att minnas varför man började. Jag ser det också hos andra. Många säger att de inte har tid. Om man sedan frågar: har du 5 minuter? Då känns det plötsligt möjligt. 5 minuter öppnar ofta en dörr.
även för andra saker. Min son ville rita bättre. Han ritade varje dag bara en kopp, alltid samma. Efter några veckor blev linjerna säkrare. Han hade roligt eftersom uppgiften var tydlig. Det gillar jag mycket. Upprepning utan press. Kanske är det en nyckel, små mål, tydlig form, lite tänkande. Och de får vara flexibla. Det finns dagar med energi och dagar utan. Båda är okej. Precis. Ett mål ska följa livet, inte kämpa emot det. Det tar bort tyngden. När man gör framsteg synliga hjälper det också. Jag sätter små punkter i kalendern. Jag ritar gärna en cirkel och fyller den bit för bit. Så ser jag. Jag har hållit i. Dessa spår viskar. Du har gjort något. Och det ger mod för nästa steg. Det är precis det små mål handlar om. Steg för steg. Lugnt och ärligt. Nu pratar vi om fel. Om omvägar, pauser och ändringar. Många ser fel som något negativt. För mig är de mer som ledtrådar. De visar att vi är på väg. Ja, utan fel blir det knappt något lärande. Om allt alltid flyter märker vi ofta inte vad vi behöver eller vad som inte passar oss. Mitt löpprojekt är ett bra exempel. I början gick allt bra. Efter 3 månader fick jag knäsmärta. Först ignorerade jag den. Jag tänkte att det går över. Men det blev värre. En morgon kunde jag knappt gå uppför trappan. Då visste jag att det inte kunde fortsätta så. Det är ett svårt ögonblick. Man vill fortsätta, men kroppen säger något annat. Precis. Jag tog en paus och gick till en läkare. Han rekommenderade fysioterapi. Istället för löpning gjorde jag muskelövningar. Det var frustrerande. Jag kände mig tillbakakastad. Men sakta märkte jag att det hjälpte. Efter några veckor kunde jag jogga igen. Kortare sträckor. Utan smärta. Det visar något viktigt. Målet stod kvar, men vägen ändrades. Och du lärde dig att lyssna på signaler. Inte bara på siffror eller planer. Ja, det var kanske den viktigaste lärdomen. Jag hade något liknande med ett språkmål. Jag ville ta ett certifikat och kände mig redo. Sedan blev mitt jobb plötsligt väldigt stressigt. Jag hade knappt tid att studera. Jag märkte snabbt att det inte gick. Det är svårt att acceptera. Ja, först var jag besviken. Sedan frågade jag mig, varför vill jag ha detta mål? Svaret var tydligt. Jag ville tala friare, inte bara klara ett prov. Så jag ändrade min plan. Jag träffade en kollega regelbundet över en kaffe. Vi pratade bara svenska, avslappnat, utan press. Och det hjälpte. Ja, mycket. Efter kort tid kände jag mig säkrare. Provet gjorde jag senare, utan stress, och det gick bra. Det visar tydligt att fel eller pauser ofta öppnar nya vägar. Utan knäsmärtan hade jag aldrig börjat styrketräna. Utan tidspress hade du inte startat de här samtalen. Precis. Fel visar vad verkligheten skiljer sig från vår idé. Det är ingen svaghet, utan information. Jag tycker också att vi behöver vänlighet mot oss själva. För mycket stränghet gör oss blinda. Vänlighet hjälper oss att se ärligt. 3 enkla frågor hjälper mig. Vad gick bra? Vad kändes tungt? Och vad kan jag ändra? Frågorna är små men väldigt tydliga. Det är en bra ram. Jag gör något liknande, ofta som ett kort röstmeddelande till mig själv. Så hör jag också min egen stämning. Rösten bär mycket känsla. Det hjälper när man ska förstå. Det fanns också mål som jag helt släppte. Inte av lathet, utan av ärlighet. Jag ville en gång lära mig någonting bara för att andra gjorde det. Det passade inte mig. När jag slutade kände jag lättnad.
Att släppa taget är också ett sätt att lära. Ibland märker vi först på vägen vad som verkligen hör till oss. Precis. Perfektion är sällan verklig. Praktiska lösningar är ofta bättre. För mig betyder det mål får ändras, vägar får ändras. Viktigt är att vi förblir uppmärksamma Då blir fel till vägvisare. och vägen blir tydligare även om den inte är rak. Precis det handlar det om här. Nu vill vi lyssna på olika röster. Jag tycker det är mycket hjälpsamt. Andras meningar kan vara som små lampor. De lyser upp en del av vägen utan att bestämma allt. Ja, jag känner likadant. Jag samlar gärna sådana meningar. Från vänner, kollegor och äldre personer. Förra veckan frågade jag min granne Gunilla. Hon är 70 år gammal. Hon sa till mig, ett mål är bra om det får dig att gå upp på morgonen. Den meningen kändes varm och lugn. Det är fint. Det påminner mig om min morbror. Han säger ofta, livet är ingen sprint utan många små vandringar. För honom betyder det att pauser är tillåtna och omvägar också. Han planerar lätt och bär ingen tung ryggsäck, även när det gäller mål. Andra människor tänker annorlunda. En kollega till mig säger, utan datum, inget resultat. För henne är fasta datum mycket viktiga. De ger henne energi och riktning. För mig känns det ibland som press. Jag känner igen båda sidor. En chef sa en gång, ett mål utan datum förblir en dröm. Det stämmer ofta, men inte alltid. Kanske hjälper ett datum med svängrum. Ett mål får vara tydligt utan att bli hårt. En ung student berättade för mig om en intressant idé. Hon sätter inga årsmål utan månadsteman. En månad fokuserar hon på matlagning, nästa på rörelse, sedan på ordning. Så förblir fokus litet och fräscht. Det gillar jag. Variation kan hjälpa en att hålla i. Min mamma har en helt annan syn. Hon säger, det viktigaste målet är att hålla sig frisk. Det kommer ur erfarenhet. Ibland ordnar sig andra mål automatiskt då. En vän från min kurs sa något viktigt. Han sade, ensam tappar jag bort mig, i ett team hänger jag kvar. För honom fungerar mål bättre när andra är med. Tillsammans uppstår en annan energi. Ja, lagmål bär. Andra röster betonar glädje. En kaféägare sa till mig, ett mål utan glädje smakar som kaffe utan smak. Det betyder inte att allt måste vara lätt, men något gott ska finnas där. Det finns också stränga röster. En kursledare sa en gång, den som saknar eget mål arbetar för andras. Det låter hårt men kan väcka en. Sådana meningar granskar jag i lugn och ro. Passar det mig just nu eller inte? Precis det hjälper mig. Jag värderar inte röster direkt, utan låter dem ligga bredvid varandra. Som kryddor. Vissa passar till ett projekt, andra mer till vardagen. Och röster förändras. En mening från föräldrar eller lärare får ibland betydelse först efter många år. När livet ändras, ändras också svaren. För mig visar allt detta något väldigt tydligt. Det finns inte en enda rätt röst. Mål är personliga. Andra kan ge ledtrådar, men inga färdiga lösningar. Precis. Vi får lyssna, välja och sedan släppa igen. Och så växer en egen, lugn väg fram. Det bygger vi nu vidare på. Nu handlar det om mål utan hård press. För mig är det ett mycket viktigt ämne. Förr bar jag ofta mina mål som tunga ryggsäckar. De fanns alltid där och gjorde mig trött. Det låter jobbigt. Många känner den känslan. Mål ska hjälpa, men ofta känns de som bördor. Precis. Nu hanterar jag dem på ett annat sätt. Jag bär mina mål som en lätt sjal. Jag känner dem, men de trycker inte. Det tog tid. 2 enkla frågor har hjälpt mig. Vilka frågor? Varje morgon frågar jag mig, vad är verkligen viktigt idag? Och vad kan vänta?
Så sorterar jag om min dag. Det stora målet ligger i bakgrunden, men mina steg följer dagen. Det gillar jag. På morgonen lyssnar jag mycket på kroppen. Vid frukosten frågar jag mig, har jag energi eller är jag trött? Det avgör hur stort mitt steg blir den dagen. Det är klokt. Kroppen ger ofta bättre signaler än huvudet. Jag känner igen det från löpningen. Ibland planerar jag en längre sträcka, men efter några minuter märker jag att en promenad räcker. Och du accepterar det? Ja. Förr skulle jag ha tvingat mig. Idag säger jag, rörelse räknas, inte siffran. Det tar bort press och håller mig vänlig mot mig själv. Jag tänker ofta att mål får vara mjuka, som lera. De har en form, men de kan ändras, beroende på dag, humör eller situation. Det är en bra bild. Mjukt, men inte formlöst. Det finns en kärna, till exempel att förbli frisk eller att lära. Vägen dit får skifta. Mikromål hjälper mig mycket. Istället för att lova mig att läsa en hel bok säger jag läser en sida och njuter av den. Ibland stannar det vid en sida, ibland blir det fler. Det tar bort prestationspressen. Glädjen leder vidare, inte plikten. En kollega sa en gång något fint. Hon frågar sig på kvällen inte vad hon har gjort, utan om dagen känns rund. Rund är ett bra ord. Det betyder inte perfekt. Det betyder harmoniskt. Även om något gick annorlunda än planerat. Precis. Och ibland hjälper det att medvetet skydda sina mål. När andra säger du kunde vara snabbare får man svara mitt tempo passar mitt liv. Det har jag också lärt mig. Jag skrev till och med ner det svaret för att inte glömma det. Jag kallar sådana meningar skyddsmeningar. De bevarar det egna tempot. Ett fint namn. För mig hör paus också till. Ibland släpper jag målen helt kort. Då blir det plats. Och ofta kommer nya idéer av sig själva. Utan paus, inget nytt motiv. Jag känner igen det från fotografering. Efter en tid utan kamera ser jag plötsligt motiv överallt. För att blicken är fräschare. Precis. För mig visar allt detta. Mål behöver riktning, men också luft. Ja. Vägen får gunga. Viktigt är att vi förblir i rörelse utan att tvinga oss. En lugn hållning som anpassar sig till livet. Och just det gör mål bärkraftiga på lång sikt. Det kan jag bara hålla med om. Jag tror att detta är en fin punkt att avrunda på. Lina, vill du sammanfatta kort? Idag har vi pratat om mål i många färger. Först kändes några mål dimmiga och tunga. Vi delade stunder av förvirring och sökande. Sedan kom små steg in, som 3 ord per dag. Dessa minimål gav oss fart och självförtroende. Efter det berättade vi om fel, knän och flyttade prov. Vi lärde att anpassning är en del av vägen. Röster utifrån gav nya idéer och bilder. Några gillade deadlines, andra hellre vandringar utan klocka. Till sist frågade vi hur man bär mål lätt. Vi talade om sjalar, skyddsmeningar och vilodagar. Målet står kvar, men formen dansar med vardagen. Vänlighet mot sig själv var den röda tråden. Små frågor som vad är viktigt idag hjälper. Så blir klarhet till utan hård press. Var och en får välja sitt eget tempo. Fel får vara vägvisare, inte dem. Och glädje är den bästa motorn. Det sammanfattar vår resa idag. Jag hoppas lyssnarna hittar något nyttigt där. Må era egna mål lysa klart även med moln. Kom ihåg, pauser är inget steg bakåt utan andning för vägen. Dela era historier, för tillsammans lär vi lättare. Tack Lina för den tydliga summeringen. Jag känner mig både inspirerad och lugn.
Dagens samtal var för mig som en stilla promenad. Jag fick nya bilder, särskilt sjalen som mål. Imorgon bitti tänker jag på sjalen när jag planerar. Kära lyssnare, det var fint att ha er med i tanken. Vi hoppas ni tog med ord, idéer och lite lugn. Fortsätt vara nyfikna och vänliga mot er själva. Även från mig ett stort tack, Erik. Jag uppskattar våra samtal eftersom de är öppna och äkta. Idag lärde jag hur viktiga skyddsmeningar kan vara i vardagen. Jag blir glad om våra exempel ger mod att ta pyttesteg. Kära lyssnare, era svar ger liv åt vår lilla studio. Skriv gärna vad som rör er och vilka mål som följer er. Därmed avslutar vi dagens avsnitt. Tack för att ni lyssnade och gav er tid. Om ni vill, lyssna gärna nästa gång igen. Till dess önskar vi er klara tankar och lätt andning. Ta hand om er och fortsätt framåt, men utan press. Hej då och på återhörande.